Hej allihopa och välkomna till lunchklubben. Idag är det den 2 april. Svenska Akademien och Nobelkommittén, de har ju utsett en massa märkliga människor för som nomineras till det fina Nobelpriset. Eller det har nog tappat hela sitt värde skulle jag vilja säga. Inte nog med att man en gång i tiden nominerade Adolf Hitler till fredspriset. Man har gett det till Barack Obama, en av de största krigshetsarna någonsin. Och nu ska man ge civilförsvarsminister Carl-Oskar Bohlin. Han har nominerats till Nobelpris i litteratur för sitt uppmärksammande tal. Det kan bli krig i Sverige. Det höll han på den här folk- och försvarskonferensen i Sälen. Och det här uppger då Svenska Akademien som är de som utser Nobelpristagarna i litteratur. Vad säger vi om detta, Öystein? Ja, man slutar inte förvånas tyvärr över de här, vad som sker i landet Sverige, va? Överallt. Va? De missar ju inte en chans att totalt tillintetgöra, va? Både kultur, sunt förnuft och så vidare. Tradition, framförallt sunt förnuft i Sverige. Och nu har ju turen kommit då till Svenska Akademien då, som ska utse. Man har nominerat då, än så länge bara då, den här Bohlin. Va? Men det att det var på något sätt något klämkäckt tal, va, som hade någon sorts konstnärlig utformning, hur de nu formulerar det lite märkligt. Va? Det är anmärkningsvärt. Han försöker då säga då i talet att han inte vill skrämma folket, va, men ska tala någon sorts jävla klarspråk, va, vilket han inte gör. Ingen annan utav de som talar där heller kunde tala om var det ligger hotet från Ryssland. För det är det som var orsaken då till att vi skulle prata om att det kanske blir krig. Vad fan skulle det bli krig för? Det är det mest puckade jag hört. Och det här är om än ännu mer puckat, va? Så att det här med att de överträffar varandra. Ja, men det är min take på det hela i alla fall. Jag tycker det är en Ja, men katastrof, alltså alltså. man tittar på, det var i Börshuset då som Peter Englund från Akademien tillkännagav det här då igår på måndagen och läser upp en motivering. Det här är den största floskel jag någonsin har hört. Här Ja, är det tror jag. så här lyder motiveringen. För att med sitt upphöjda retoriska snille och med fosterländskt lugn har förklarat allvarstidens bistra verklighet för ännu en ovetande svensk befolkning. Alltså är det Det är här på mycket. fullt allvar? Ja. Jag måste nypa mig i armen. Jag kan inte Ja, tänka det mig tror något jag. Det är inte värre klokt. svammel alltså. Ja. Va? Man Jag pratar. anklagar svenska folket för att vara ovetande. Jag visserligen Ja. så lider vi Nej. av den fruktansvärda propagandan från våra mediekanaler. Ja, det är Men, precis vad det är, va? Det är en fruktansvärd propaganda, va? Och ja. då, han menar ju då den här Bohlin att det har strömmat in då positiva då uttalanden då till regeringskansliet, va? Ja. Och jag menar, vad fan? Och vad då? Som du just nämnde, va? Hur de har resonerat. Man kan säga mycket om de här två raderna bara egentligen då. Deras motivering då till att nominera honom, va. Allvarstidens bistra verklighet. Vad är det för bistert verklighet? Det är de som har haussat upp och skapat ett hot genom att både det här DC-avtalet och NATO-ansökan. Nu är vi NATO-medlemmar till och med. Det har ju inte funnits tidigare. Det är fabricerat allting för att skapa krig åt Sverige, för att skapa krig åt svenska vapenindustrin, med andra ord Wallenberg i stort sett. Så att de har alltid levt på krigsintäkter, va, och vapenindustrin då, vapenindustriella komplex, brukar man säga, va. Så att det är anmärkningsvärt. Och nu försöker man ju då släta över deras egna tillkortakommande genom att göra en sorts konstnärlig aspekt på det hela, att det skulle vara på något sätt poetiskt formulerat och liknande, va. Och vad då ovetande, som du säger, va? Vad fan vet de om de är ovetande? Ja, i sådana fall då, de som själva säger att 90% tycker vi ska gå med i NATO, då är de 90% ovetande för att de tror att det är den bästa vägen. Så där kan han kanske ha rätt, va? Men det var inte riktigt det han syftade på, tror jag, va? Utan Nej, precis. ja, man tar sig för pannan, som du säger. Det här är ju liksom, det är bara för Ja, mycket. Och det är vad är det som bara har för mycket. hänt då med
Jag vet inte om hur han röstade här då, för att det är en omröstning bland de här 18 ledamöterna då. Men Peter Englund, han har i alla fall varit en utav, han har gjort en del intressanta program, va? En av de kanske klokare i alla fall utav svenska ekonomins ledamöter, va? Som han övrigt är också ett gäng insomnade kulturarbetare, om man ska kalla det för det. Men han behöver inte ligga bakom, men han fick uppgiften att offentliggöra det hela, va? Men det kan inte ha varit en rolig uppgift i sådana fall. Jag tror Peter Englund är klokare människa än så till att själv ha nominerat honom. Men jag vet inte, jag kan ha fel där också. Nej, men det är en insomnad, mossig kulturelit, va, som lever i sin egen värld. De har ingen kontakt med verkligheten, va. Det är tyvärr så. Svenska Akademin, liksom. Hallå. Ja, det är det här med att svenskan slår sig för bröstet, va. Och jag menar, det var väl den här Karl, jag vet inte, Gustav den tredje, vad fan var kungen som instiftade en gång i tiden då. Men det är likadant med Nobelpriset, va, och balen efter och middagen. Det ska vara så pampigt, så stort, lilla skitlandet Sverige. Vad fan? Alltså det blir inte bättre än så här. Det blir bara sämre och sämre. Men det här är deras sätt att inbagga folken då i en sagovärld, kan man säga, i en bubbla som inte egentligen har någonting med verkligheten att göra. Och själva går de omkring på sina räkmarker, flyter omkring där på cocktailpartnern, tycker att de dunkar varandra i ryggen. De tycker att de själva är jättebra, jätteviktiga och jätteintressanta, och folket är bara i vägen egentligen. Ja, men så är det ju. Nästa sak som egentligen har med det här att göra lite grann, är detta då, ska vi se. Där har vi, det är en bild ifrån Harpsund, tror jag, tidigare. För det ser ut som det, ja. Två stumpar till män där som går och ska slösa lite skattepengar. Och i det här fallet 37 miljarder av svenskarnas surt förvärvade skattemedel. Och de sägs då gå till Ukraina. Nej, nej, nej. De går till att finansiera vapenindustrin. Ja, det är så det är. Det går inte till Ukraina. Glöm det. Nej. Och de eventuella pengar i den här potten då på 37 miljarder som eventuellt går då till Ukraina, de hamnar ju i fickorna hos terrorister. Och de har ju till och med blivit ertappade, va, några ansvariga där med att smita iväg med några 100 miljoner då. Men även terrorister eller försäljning till andra länders krigsmakter där vi kanske har exportförbud. Mm. Alltså via då blir de en sorts bulvan då. Men man kan säga sammantaget, va, så har det mesta gått till att döda ukrainare. De har underhållit ett krig som var dömt att förloras från början genom att skicka vapen, va. Så man kan säga hela svenska försvarsindustrin i det här fallet, även internationella, men vi pratar bara om Sverige nu, så har ju det är en stor mördarmaskin, kan man säga då. För broderfolk, om vi ska kalla dem för det, ukrainare. Men hade de inte skickat några vapen, och ingen annan heller, då hade det kriget varit slut för länge sedan. Jo, man kommer ju dessutom att fortsätta med det här, är man fast besluten. Man uttalar sig som så här, att det är regeringens främsta utrikespolitiska uppgift de kommande åren att stödja stöd till Ukraina. Okej, okay. Vi kan se här, av 37 miljarder så är 30 miljarder rakt i påsen på vapenindustrin. Det är militärt stöd. Ja. Sen är det lite humanitärt stöd, 2,1 miljarder. Och det vet du, det är ju reda pengar, va? Eller mat eller vad det kan vara. Ja, sjukvård och så vidare. Finansiellt stöd, det vill säga reda pengar, 1,1 miljarder. Och de försvinner ju allihopa. Sen har vi ytterligare pengar, 800 miljoner till civil krishantering. Uppbyggnad, 1,69 miljarder. Reformstöd, vad det nu ska vara, 1,19 miljarder. Ja, så stöd till cybersäkerhet, kärnsäkerhet, fria medier. De har inga medier i Ukraina. Alla politiska partier är förbjudna, all media är förbjudet. Inga allmänna val i Ukraina. Korruptionen är grav. Det är patetiskt, ja. Och Sverige har dessutom tagit emot 50 000 ukrainska flyktingar som grädde på moset. Sen utöver de här 37 miljarderna så är ju de pengarna som man bidrar med till genom FN och EU. EU-stöd som vi betalar till EU också. De finns inte med här. Utan det här är direkt pengarna till Ukraina. Va? Nästan lika stort som hela polisbudgeten i Sverige. Det är helt ofattbart. På vilket sätt? Det här är ju bara att snacka om att elda upp pengar och kasta med sjön, hur man vill uttrycka det. Det har inte bidragit till någonting annat än att ha ihjäl ukrainare och ryssar, såklart också. Men,
Precis. Ja, det är ju till stupa ryssar också. Även om inte i lika stor utsträckning. Nej, men visst är det så. Det så är Ja, det. Vapen ska ju användas för att skjuta. vansinnigt fortsätter. Påminner igen. Lördag den 13 april. Samling till Simparken klockan 16. Vi måste få bukt med propagandan från SVT. Det måste få slut på det här jävla ljugandet från Aktuellt och Rapport. Det må vara Ja. att de visar melodifestivaler och annan så kallad underhållning. Men det kan man få på annat håll. SVT ska skärpa sig. Det här går inte längre. Kan inte fortsätta att ljuga rakt i ansiktet på folk och låtsas som om man talar sanning. Det är fruktansvärt illa. Det kan bara skriva under till 100%. Det är alltså nyhetsbevakningen och samhällsbevakningen, analyserna. Det är där det är totalt katastrof. Allt Ja, är en man kommer lögn. säkert att säga Carl-Oskar Bohlin har blivit utsett, nominerad till Ja. Nobelpriset. Ja. Jippi, vad för Ja, trevligt. precis Och va. så Och får han sen... prata lite där i Ja, studion. och sen intervjuar de, hittar de någon på gatan då som tycker Ja, likadant va. Sen sorterar han bort de precis. andra. Vi vet ju det va. Annars kan han höra av det till mig och Håkan och intervjua oss vad vi tycker om Bohlin va. Det blir en annan visa, men det gör ni inte. Ni är falska. Ni för svenska folket bakom ljusen vad gäller nyhetsrapportering och samhällsrapportering och samhällsanalyser. Riktigt uruselt. Och sen börjar de gny när de ska spara då liksom typ 20 miljoner och liknande. Va? 100 tjänster ska bort. Lägg ner hela skiten, säger jag. Ja, Rätt upp och ner. det vore lika bra det tills vidare i alla fall. Ja, tills vidare, ja. Exakt. Ja, okej. Okay. Det får bli vad vi hade idag. Tusen tack publiken. Tack Östen. Så hörs vi i rutan igen. Hej då. Tack och hej.